Det roligaste med att vara CIO, det är faktiskt att se hur vi kan förbättra verksamhetsflödena i företaget. Från kund till våra leverantörer. Att se hur det här kan faktiskt flyta på bättre. Och hur vi förbättrar arbetsmiljön för människor. Det kan vara både stora och små förbättringar, men allt det här som bidrar till en bättre arbetsmiljö tycker jag är väldigt viktigt. Jag heter Johan Tömmervik och jag är CIO på SKF. Och jag har varit på SKF sedan februari 2010. SKFs största utmaningar just nu, det är att accelerera lönsam tillväxt. Att minska spill och reducera kostnader. Att investera i tillväxt och innovation. Och att skapa synergier mellan de fem produktplattformar som vi sysslar med. Nämligen lager, tätningar, mekatronik, smörjsystem och service. Min roll som CIO är att stödja alla dessa initiativ vi driver på ett bra sätt. På en global spelplan. Att investera i systemlösningar som hjälper till att snabba upp våra flöden. Som gör att vi kan komma snabbare ut på marknaden. Att leverera i tid, att ha säkerhet i våra prognoser, i våra lager och så vidare. Det gör vi och det är viktigt. Har du något konkret exempel? Det är ju allt ifrån att se till att människor har tillgång till en väldigt bra mejlfunktion i sina mobiler eller sina iPads eller sina PCs. Att kunna skapa förutsättningar för att människor ska kunna ta med sig sina egna maskiner. Det som de föredrar att jobba med. Om det nu är en PC eller en MacBook eller vad det nu är för någonting. Att inte vara en rigid funktion som säger att det här så här ska det vara. Utan istället skapa en möjlighet till mångfald. Min Group IT-funktion idag. Den är ungefär 100 personer. 95% av all IT på SKF är outsourcat. Så att det har en väldigt liten beställarfunktion. Men jag har duktiga och bra medarbetare som kan driva våra leverantörer, våra partners, att tillsammans skapa en bra leverans i det här. Vad lägger du största delen av din tid på? Människor. Jag lägger största delen av min tid på mina medarbetare. På att träffa verksamheten och förstå vad det är som är viktigt där ute. Att kommunicera, att lyssna. Och att förstå hur det här komplexa företaget fungerar. Vi har ju funnits i, tror jag, 110 år. Och vi har varit väldigt lönsamma de senaste 10 åren. Och vi kommer fortsätta vara lönsamma. Tack vare ett gott ledarskap. Tack vare goda produkter. Tack vare ett bra synsätt på hur det här företaget ska kunna agera på en global marknad. I år på SKF tycker jag vi har förbättrat den operationella stabiliteten. Vi har haft en hel del tidigare, i fjol egentligen då, en hel del driftstörningar, en hel del gnissel. Men vi har genom att investera på rätt områden skapat bättre stabilitet i våra nätverk. Vi har bytt ut hela vår globala PC-park. Vi satsar väldigt mycket på att ligga lite i frontline, alltså mera proaktivt. Jag tyckte nog att det var mer åt det reaktiva hållet när jag kom in här. Men vi har förflyttat våra positioner framåt. Alltså, vi har flyttat ITs position till en mer proaktiv position och därmed också accepteras bättre av verksamheten. Vad kommer du fokusera på 2012? Vi arbetar nu med ett antal större investeringsförslag för att byta ut vår systemarkitektur. Vi har ett antal initiativ igång, men vi har också ett antal nya initiativ på gång som är väldigt stora. Jobbar nu intensivt med att beskriva de här förslagen så att de kan accepteras av ledning och styrelse. Och att vi under nästa år sparkar igång våra stora förändringsförslag för eller förändringsinitiativ för den totala systemarkitekturen. Det innebär att de transaktionella systemen egentligen ska bytas ut. En dag i mitt affärsliv börjar nog med ett antal mejl och sms på morgonen. Och sen sitter jag i stort sett i möten eller möter människor under hela den aktiva arbetsdagen. Och sen så är det kvällspasset som sätter igång då med att ta hand om allt som har kommit in under dagen. Så det är ganska långa arbetsdagar, men jag har kul i stort sett varje dag. Hur långa arbetsdagar rör det sig om? Jag träffar människor mellan 8 till 18.
Sen kvällspasset brukar pågå fram till 10-11 på kvällarna. Vad säger din familj? Ja, jag har ju en sån bra situation så att barnen är utflugna. Och jag och min fru bor här i Göteborg och har ett ganska aktivt liv från fredag kväll till söndag kväll. Där jag är helt utloggad så att säga. Men däremellan så jobbar vi båda två väldigt mycket. Och det passar just nu i den här fasen av livet. Om någon annan skulle beskriva mig som ledare så tror jag att de skulle beskriva mig som en bra lagledare. En person som väldigt snabbt sätter sig in i olika situationer. Det vill säga holistisk. Och jag har genom åren haft ett antal mentoruppdrag. Jag vill gärna se att det finns någonting jag kan bidra med. Både för mina medarbetare och för andra. I hur driver man en bra IT-funktion i ett globalt företag? Jag är bra på det. Och det ser människor. Och jag vet att jag är bra på det. Svagheter? De tror jag min fru vet bäst. En, två, någon? Det är den frågan jag ofta får i olika sammanhang som jag har svårast att svara på. Jag tror att en svaghet som samtidigt är en styrka, det är att min dörr är alltid öppen för mina medarbetare. Eller för vem som helst. Och givetvis så skäl det här tid. Och det får jag lida för på kvällarna. När jag får ta igen allt annat. En bra CIO ska agera lagledare för sitt lag. Jag tycker att mycket av det som är min roll är att sätta spelplanen. Och hitta de bästa spelarna. Att jobba tillsammans med det här laget då, för att skapa ett vinnande lag. Det tror jag är en viktig egenskap att kunna agera coachande och ledande i den bemärkelsen. Hur gör man det? Jag tror man måste ha ett väldigt stort intresse i människor. I att se människor och deras styrkor och svagheter. Och använda de här styrkorna och svagheterna för att kombinera ihop ett bra lag. Där alla trivs. Där alla ser sin roll och att det faktiskt är lagets samlade insats som betyder någonting och inte den enskilda individen. Det roligaste jag gjort som CIO är väl egentligen över åren de stora projekt som till slut har landat efter att man har jobbat i flera år med det. När de landar och man verkligen ser vilken förbättring det har lett till. Att man kan mäta den förbättringen både i människors glädje men också i siffror. Det är det roligaste jag har varit med om som CIO. Och det gör vi även här. När vi kan se att saker och ting verkligen har blivit bättre. De dagarna, de är riktiga gulddagar. Det svåraste i rollen, det är faktiskt att hinna vara ute i verksamheten tillräckligt mycket. Vi finns ju på hundratals platser runt om i världen. Och att för mig hinna med att möta människor ute i den här verksamheten, det är det svåraste. Jag vet att jag måste, samtidigt så finns det begränsningar i hur många platser jag kan vara på samtidigt. De tre viktigaste sakerna som CIO, det tror jag är att vara närvarande, coachande för sitt team och för sin verksamhet. Att vara en god lyssnare och ha ett holistiskt synsätt på den verksamhet man bedriver. Att ha hög etik och moral är också väldigt viktigt. Att man är kongruent, det vill säga att det jag gör och det jag säger hänger ihop. I alla fall är det viktigt för mig och det är viktigt för det här företaget. På vilket sätt visar du det i ditt dagliga ledarskap? Jag skapar en transparens. Jag tycker att det har varit en viktig drivkraft för mig under alla år. Att IT är inte en hemlig svart låda. Jag vill skapa en öppenhet, en transparens kring allt vi gör. Och har därför inga hemligheter. Och jag säger det och jag agerar på det sättet. Det är viktigt för mig. Jag tycker att jag borde vara årets CIO därför att jag har en sån erfarenhet. Efter 17 år, att jag i det här arbetet nu verkligen kan utnyttja all den här erfarenheten och kunskapen till att skapa någonting väldigt, väldigt bra för SKF. Och är det bra för SKF så är det också bra för Sverige. Om du inte var CIO, vad skulle du vara då? Om jag inte var CIO, då skulle jag förmodligen vara musiker. Och spela elgitarr i ett band med ett antal 50-åringar och åka land och rike runt och
och skapa glädje för människor genom musik. Vilken musik skulle du spela? Jag skulle förmodligen spela allt som gör människor glada. Förmodligen, eftersom jag har den åldern, så är det väl musik som har sina rötter i 60- och 70-talet. Vilket är ditt favoritband? Mitt favoritband skulle nog vara Mark Bolan and T-Rex. Vad gör du på fritiden? Jag sabrerar champagne på fritiden. Jag dansar samba och jag reser väldigt ofta till Brasilien med min brasilianska fru.